Eftermiddagsstämningen på Sex Toro var morgonsömnig. En städare moppade golven. Dörrarna stod öppna hela vägen ut för att med våld friska upp luften. Och också det bländande dagsljuset i gardinspringorna tycktes inkräkta på fel plats. Chefen i egen hög person stod bakom bardisken. Han räknade raden av flaskor, antecknade antalet i ett litet häfte och nickade en knapp hälsning åt mig genom spegeln. Jag satte mig vid bardisken för att vänta. Hur fan är det med Carpe? Toropainen vände sig om och hällde upp vatten åt sig själv ur barens kran. Inte illa. Borde du inte hälla vattnet i flaskorna? Jag har hört att man här lugnt kan häva i sig en sexa vodka med vira blåtira och sen ta bilen hem. Och vid en razzia är promillehalten 0,2, värmde jag uppvändigt. Jo, och ni ryssar har ju den där spritnyheten, lätt sprit, bara 16% alkohol, återgäldade Toropainen och fortsatte. Vet du vad det är som varken smattrar eller går in i arslet? Det är en rysk arselsmattrare. Nog med small talk. Hade du något riktigt ärende också? Ja, jag letar efter en estnisk kvinna. Hon är inte i branschen. Men jag tänkte fråga dina flickor om någon av dem vet något. Toropainen gjorde ett tecken åt mig att kliva längre in. Intill kökets svängdörr stod ett bord och kring det satt fyra unga kvinnor. En åt gröt, de andra hade kaffekoppar framför sig. Kaffedrickarna rökte tyst cigaretter. På bordet låg äggskal, små renskrapade smörförpackningar och hopskrynklade servetter. Jag presenterade mig och berättade mitt ärende. Rökarna fortsatte med sitt bolmande. Grötätarens sked stannade upp i luften ett tag. Men sen fortsatte hon avnjuta sin frukost.